Programmet presenteras av dinvinguide.se och Sweden Wine Club. Italien är ju ett stort vinland och det finns ett område som heter, eller en by kan man säga, som heter Barbaresco. Barbaresco är ju också ett vin som en del olika producenter gör. Jag har valt ut två stycken viner ifrån det här området, ifrån ett litet kooperativ. Och när jag säger litet kooperativ så menar jag det. Det är 52 bönder som alla är delaktiga i kooperativet att starta produktionen varje år, vara med och bestämma vilka druvor ska vara med, hur ska det här se ut och hur ska det sluta. Det kooperativet heter Produttori del Barbaresco och de har ett ingångsvin, ganska vanligt bordsvin kan man säga från området, som heter Lange Nebbiolo, och det här är en 2010. Det här vinet är otroligt mycket vin för pengarna. Kostar 139 spänn på bolaget. Du har en ton av röda frukter. En elegant syra. Det är relativt lätt, så att kanske till lite kallskuret och verkligen som en välkomstdrink om man vill gå ifrån det normala. Jättetrevligt. Vi har också provat en av deras vanliga Barbaresco, så att säga, den ingångsnivån. Nu har jag provat en 05. Jag tror att det är 07 som finns på Systembolaget idag. Här går vi upp en hundralapp. Vi är uppe på 239 kronor. Det är fortfarande otroligt bra produkt. Och väldigt underprisat ska jag säga. Här har du en klassisk Barbaresco. Det är ett elegant vin. Du har rund röd frukt. Lång smak. Tanniner med väldigt, väldigt milda och trevliga tanniner. Det här är ett vin som jag tror tilltalar de flesta. Här skulle man ju kunna matcha till en gryta, ett långkok, lika väl som en stekt köttbit eller en fet fisk. Det skulle funka lika bra. Jättegott.